Hopp, vi hoppar från fyrhjulingar till tvåhjulingar och den här är ju i unikt fantastiskt fint skick. Sündapp från, är det Tyskland eller Österrike? Eller? Sündapp är tyskt. Så tyskt det kan bli, skulle jag vilja säga. En KS 125 från 1970 i ett superrenoverat skick av en av, vad ska jag säga, den svenska syndappvärldens kändisar, så att säga, som har lagt ner. Varje detalj är i ny skick, allt krom, den briljant på lacken, cylinder och topp, det är NOS, det vill säga new old stock, direkt gamla grejer fast nya. Den här jättesnygga ljuddämparen är vad man kallar för en jetpipe-dämpare. Var ett eftertraktat tillbehör på den tiden. Och alltså överhuvudtaget priserna på Sündapps mopeder och lättviktare har ju fullständigt gått genom taket de senaste 5-10 åren. Och den här har vi ju då listat till någonstans mellan 130 och 140 000 kronor. Och det var ju en lättviktare i 1970 då när lagen kring vad som var en lättviktsmotorcykel ändrades från att vara max 75 kilo till att vara 125 kubik då, så att säga. Och då kom det ju massa japanare, Honda CB125, Suzuki T125, också var tvunget att utöka sin KS100 till en KS125. Ja, och vi finish på detaljnivå. Ja, och det är ju Sündapp i sig är ju kända för liksom perfection in details, alltså top. Alla små grejer, toppkvalitet, överdimensionerat och så vidare. Jag minns ju, de här mopederna var ju populära, men då var det ju oftast långa limper. Det var också ett val man gjorde då kanske, eller? På svenska mopeder, vad jag kommer ihåg, så var det den här korta limpan, medan det på de tyska som ju var motorcyklar, det var ju 80 kubik då, de var ju inte pluggare, var de långa, men jag kan inte riktigt. På en del 60-talare var det dessutom dubbla stötdämpare på varje sida, så att det var fyra där bak. Men var det inte så att mopederna var så rejäla så att de var nästan, förutom motorn var lika bra nästan? Ja, detta är ju egentligen mopedramen som man bara har satt en 125 motor i, så att säga. Det är ju ingen rörram utan det är ju en pressad lättmetallram. Så att ja, det är ju en, finns nästan en fanatism kring Sündapp, både i framförallt Tyskland och Sverige. All right. Är du med i sekten? Nej, det är jag inte, men jag skulle jättegärna vilja ha sån här, för att det är en vacker mekanisk sak, tycker jag. Ja, verkligen. Jag körde KS50 när jag var 15 faktiskt, och kom ihåg, man kunde faktiskt hona på 125-cylindern på. Det var inga problem. Precis. Gick det? Det var bara bulta på. Fick de som giftade råttor. Så att det ska bli intressant att se om pristrycket håller i sig när det gäller den här. Ja, den är ju nyskick. Ja, den har ju stått i ägarens vardagsrum de senaste åren. Okay. Ja. Han har uppenbarligen en förstående fru. Jag har också föreslagit det hemma, men det har inte riktigt gått igenom. Okej. Okay. Ja, tack för det.